Du får komma in i bilden. Helt och hållet. Är det en order eller en förfrågan? En tillåtelse. Det är en vädjan. Vädjan. Ja. Ja. Nu är jag i bild i alla fall. Kan vi utgå det här? Ja. Ja, vi ska summera P3 Guldgalan. Som vi precis har sett. Säger du? Börjar du summera? Ja. Ja, vi har ju suttit här ikväll och tittat på Peter Guld. Och då är det ett antal saker som vi slås av. När vi bevittnar den här gala. Ja. Och några av de sakerna tänkte vi ta upp här. Så småningom. Ja. Oh. Så det har en lite grann förutsättning för den här sessionen. Ja. Vi är lite loja också. Egan fick en lätt sträckning. Höger skuldra. Det blev nämligen ordet här att vi käkade grekiskt innan. Det var knyten med spenat och fetaost. Det räckte inte. Så jag har fått ordet med lite mackor. Så vi har media. Köttbullar. Fan, får jag med bild. Det är köttbullar och rödbete på sånt här pågens längtan. Jag tror det var bakdag 18 januari. Lite örtsalt. Mm. Så jag stod ju och bredde rätt intensivt borta i köket här tidigare. Och ryckte det till lite. Skuldan. Men det är inget som bekommer en redan sargad människa. Nej. En sak vi har märkt till var att Patrick Berger blev tillägnad ett tack. Den gamla Liverpool-ytten. Mm. Ikona Pop, tackar han i sitt tack då. Mm, det var få som noterade det. Och vi vill lyfta fram det lite grann. Man förstår inte riktigt vad Patrik Berger har gjort för Ikona Pops musikskapande. Med det hårsvallet, den vänstersläggan. Hade sin glans EM96, så det var ju då Ikona Pop intresserade sig för musiken. Ja, kanske. Förmodligen. Det finns en del tjeckiska inslag i Ikona Pops musik. Ja. Mm. Någonting annat vi noterat eller funderat kring den här galan? Ja. Sätter du in en öl här? Mm. Jag slås ju av att Sonja Ismail är väl ganska rolig. Mm. Hon den andra var orolig. Mm. Hon var jävligt orolig. Mm. Jag har inte ens noterat namnet på henne. Det bara det är oroligt. Mm. Soran Ismail sa bland annat det roliga att Swedish House Mafia kunde inte vara här ikväll för att de är framgångsrika. Ja. Det då skrattade vi till lite i soffan. Ja, det var inte annat att det ryckte till i smidan på båda. Då blev vi lite glada. Det var efter att Ghost hade uppträtt och de hade inte varit så bra. Nej. Det var synd på den entrén han gjorde det. Utmålat till en dödskallepåv. Det var tråkigt. Nu tar jag den mackan utan rödbete. Mm. Jag garderat upp och tittade här om vi ska vara gött med rödbete. Så jag gjorde igen utan det. Jag har bara köpt på örtsalt och smör. Sen fick kakan dela ut ett pris. Inte kakan Roy och Roger. Ja, det är, jag har lite svårt för vissa av pistillerna. Det var det här. För er som satt och kollade på Bingolottets uppesittarkväll den 23. Mm. Så var ju han den här japanska killen med. Han svårt för honom. Han lyckades inte med något. Han är ju inte japansk. Han är stor i Japan. Ja. Han vill se ut som en manga-teckning. Men det bästa utdelen var ju Titio. Mm. Det var bra.
Det var bra utdelat. Ja. Det behövs inte sägas mer än så. Nej. Hon gjorde det bra. Ni får så bara vet vad vi pratar. Mm. Och det är bara er vi vänder oss till. Mm. Men jag saknar lite årets klaviatur var inte med i år. Nej, men det var en kille som fick uppmärksamhet för att han lyfte in och spelade klaviatur till en Linnea Henriksson åt. Spelade bra. Ja, jag tyckte det så rätt. Sen var det tolkningar som bara lät likadant. Det tyckte vi inte var så bra. Nej, det tyckte vi inte. Ja, det har lite av det som jag slagit så. Ni får komma med egna reflektioner om ni har några, men det är de ni vill. Vi vill ju gärna jobba lite. Så här, två vägar att ni också kan tycka oss mer alltså. Mm. Så vi har ingen Facebook eller Twitter eller sånt. Nej. Där. Så att Nej. Ni får höra av er bara på annat sätt. Mm. Och inga. Stå en signal. Ja. Om ni har någon som ni känner att det här har vi missat.